I 10 år nu har jag arbetat med film. Och jag har alltid haft som mål att skapa någonting som ska beröra och någonting som ska kännas för den som tittar. 2022 bestämde mig då för att börja filma en dokumentär för en satsning mot en novemberkåsa. Och resultatet blev så mycket bättre än vad jag hade förväntat mig. Kommentarer och privata meddelanden började rulla in och jag satt bara vid dataskärmen och läste och bara kände att ja, vi ville göra det igen, ville knyta upp påsen, så att jag kände mig liksom tillfreds. Det regnar ute. Klockan är 6:30. Filip täcker kameran i plast så att den är vattentät. Vad fan håller vi på med egentligen? Och då händer det som inte fick hända. Under ett av mina första riktiga träningspass satte jag ner foten och skadade mitt knä. Smärtan var obeskrivlig. Jag har tidigare erfarenhet av smärta. Men det här var på en helt annan nivå. Menisken var förstörd. Jag hade en vertikal fraktur i smalbenet. Och femre korsbandet var av. Tja. Nu har jag dummat mig. Tänk om jag sviker alla nu. Aj då. Ja, så dagen efter vaknade jag upp som ett kolli liksom. Jag vill ju uppleva det här igen. Och jag vill lyckas. Jag kom till en punkt där jag förstod att antingen ger jag upp nu, lyssnar på läkarna som avråder mig från att fullfölja det här, eller så trotsar jag allt och ger mig fan på att det ska gå. Tjena. Tja. Vi kör som planerat. Efter ett halvår av rehabilitering och hårt slit så var vi äntligen på väg ner mot Vimmerby och novemberkåsan 2023. Hur känns det, Gustav? Jag hade ju omplåsande i nacken. Just nu står vi i ett kärr på sträcka 4. Det är en, skulle säga, bottenlös mosse med berg runt om sig. Så jag tror att det kommer vara publik, ja, på alla kanter här. Det kommer vara coolt med säkert 5-6 tusen man med massa eldar och bangalar förhoppningsvis. Så att det här kommer bli en riktigt cool plats att komma in för mig som förare på, men också för publiken. Vi har ett helt ekipage fullt med grejer. Vi har 3 hojar, en fyrhjuling, 70-tal plagg ungefär. Nu är vi här och nu kan jag liksom försöka slappna av och ska suga in allt vad det handlar om. Att träffa trevliga människor och bara försöka njuta så mycket man kan av en sån här helg. Novemberkåsan är ju ett stort evenemang med cirka 20-25 000 åskådare. Fan vad du är duktig. Blir det kåsa på riktigt? Lite snö runt norr. Så jag ska suga in den här karamellen så gott jag kan. Och ha en trevlig tid med alla mina partner som är med. Och även familj och teamkompisar. Det är min följåkare, en vacker som få. Eller hur? Thank you.
Nu är över här. Ja, tack. Sån var det. Festen är över. Så lördag morgon när vi skulle starta, jag hade start till 09:21. Det var 12 minusgrader den morgonen, det var soligt så det var en väldigt fin dag. Men det var kallt. Skillnaden nu och mot förra året är att jag vet vad jag ger mig in på. Jag vet vad jag har framför mig och jag vet att jag kommer bryta ihop. Och utöver det så finns också oron för mitt knä. Där har vi 51,53. Kim Ramsell, forkare. Vi rullar av rampen 21. Har vi nummer 252 då? Han kommer här nu. Nu rullar ni av rampen 09,21. Så jag gick ut väldigt hårt och körde om väldigt många, men det första vattenpölet tyckte jag såg ut som, men det var ett stort jävla surhål. Och när man har så där sen startplats så är det verkligen så att en vattenpöl kan vara en meter djup. Man tar sig inte förbi den. Så det var verkligen motgångar från start det här året. Ännu snabbare. Känns som att det här blir ett test också. Första servicen, se lite grann hur man är på för humör och hur man vill ha det, och så tar vi det därifrån. Vi kollar kedja och sånt ser ut. Flytet var bra, får lite mjuka spår, körde om ett flertal stycken. Så det kändes väldigt bra och sen så här sitter man fast i ett hål. Så då har vi 48 då, 10:48 och det är tvåan, hur lång transporttid? Fem minuter. Ja. Så 48 då, 43. Om det senast 43. Senast 43, 40 då säger vi. 40. Ja. Så då har han 8 minuter. Nej, det är inte det. Nej, okej. Jo, här har du avstängning också. Ja, det här fallet. Börjar den där inkopplad? Nej, exakt.
Bra Kimpa! Sista sträckan för dagsetappen körd. Kroppen känns bra. Jag tycker fokuset är där och viljan är där. Lite små, eller ja, små. Jag gjorde en tung krasch nu på slutet och det har varit några fastkörningar under dagen. Men mycket folk i skogarna som är med och hjälper till. Vi håller på att preppa hojen nu inför natten. Jag har bytt, kollat luftfilter och bytt olja. Satt på ett nytt lyse. Och så ska vi bara köra in den i Park Farmé igen och sen blir det vila en stund och ladda upp inför kommande natt här. Fick i mig lite mat och la mig och blunda i spelet för att det går inte att somna. I alla fall inte för mig. När man väl ligger där och blundar så är det enda man ser det är det där skogsspåret. Så man ligger där och blundar och bara egentligen vilar upp sig i en timme ungefär. Nu är det dags för den riktiga matchen. Det är nu tävlingen börjar ungefär. Det är 9 sträckor kvar. 2 varv. Plus 1 sträcka 1 då. Fan, jag blir så här skakig när man tänker tillbaka på det här skit. Startade igång där och hade väl ett lite bättre lugn än starten på dagen. Men så kommer vi till ett tight parti, ett stenparti där jag slår kedjestyraren, jag slår den sned så att kedjan spårar av drevet, klämmer sig fast mellan framdrevet och svingen. Ja, nu där får jag bryta. Det var min första tanke faktiskt. Och jag ska väl säga att jag hade inga verktyg med mig på den sträckan heller, så att jag stod där och tänkte, fan, ska jag få lös kedjan mellan drevet och svingen? Så jag la ner hojen där, gick runt och letade efter olika former på stenar för att se vilken passar bäst att bryta den kedjan. Så till slut hittade jag på en sten som passade. Jag fick på kedjan och tog mig mål den sträckan. Så vi har först gjort rent igen så han kan få lite verktyg för att spänna kedjan. Och lite mer problem med skiten som kommer inte av lika lätt längre. Sitter och kör med transporterna och kylvinden jag sitter på. Lera och skit. Jävlar vad den har. Kommer han? Ja, men snyggt. Ja. Men så körningen gick jättebra i alla fall. Annars
Så jag var sist i ledet. Alla hade kört om mig tyvärr. Tappade 10 minuter cirkus, men så är det ibland. Jag tog mig igenom sträcka 2. Sträcka 3 hade, det var en väldigt lång, en väldigt stenig sträcka. Så den var tuff för både händer och kropp. Och sen på slutet av den så är det en, ja, nästan ogenomkomlig mosse. Men där hade jag turen att, ja, det var faktiskt helt sjukt. Jag hade 4 världsmästare på plats där som tog emot mig med öppna armar och sa att du ska åka där, du ska åka där. Den gruppen av människor var Björn Karlsson, heter idag Stjärnsten, Tony Rickardsson, Jocke Ljunggren och Anders Eriksson. Sträcka 4 var också, den var fin men väldigt lång. Men den tyckte jag på rullande på bra, i bra takt. Bra Kim! Bara du lagt dig längs en bil eller? Bra, du åker lite för fort. Det är nu man vaknar. Jag ökar upp alla tråden. Första nattvarvet är kört. Nu är det 5 sträckor kvar totalt. Tycker jag orken känns bra. Men det börjar tära på kroppen kan jag säga. Jag vet inte om vi ska filma en närbild på hur handen ser ut. Så jag tror alla börjar bli lite trötta här. Men det går bra. Alltså jag har haft så många gånger där funderat på att så här, vad fan håller man på med? Varför håller man på med det här? Och nästa sekund tänker jag så här, nej, nu ska jag fan ta det i mål. Så att det är blandade tankar. Och sen var vi tillbaka här på sträcka 10 då. Det var den sträckan jag tänkte bryta på förra året också. Och jag hade samma känslor det här året också. Så jag kommer in till Jimmy, mitt ben, mitt knä hade domnat bort. Så jag kände att nu tar jag ett moget beslut. Jag har operation om 2 dagar. Ska jag verkligen riskera den för att ta mig mål? Ja, jag gråter även då. Och han säger att nej, det här, du bryter fan inte. Nu är det här, du ska i mål. Jag åkte fortfarande in till depån och det rann tårar i hela hjälmen. Och jag kände att det här går inte. Jag vill inget mer. Mitt ben är borta och jag vill ta ett moget beslut och ge upp här. Tankarna bara snurrar i huvudet. Ifrågasättande om jag klarar det här och om det verkligen är värt det. Någonstans inser jag att 2 år av dedikation och slit är inte för ingenting. Jag ska fan klara det här. Jag kommer fram till starten och känner bara att jag måste spy. Jag måste spy som en gris. Jag slätar av mig hjälmen, ställer mig och verkligen kaskadspyr. När det sprutar både näsa och öron känns det som. Sätter på mig hjälmen igen. Jag tar mig igenom den, jag kommer till den här mossen och där står faktiskt Björne. Och det är gänget kvar för att hjälpa mig sista gången på den här sträckan. Thank you.
det här var vändpunkten. Mitt psyke vände sig någonting positivt. Och jag bara kände att nu tar vi det hela vägen in i mål. Kom igen nu! Jag undrar om den här killen har väntat på den här dagen ungefär ett år, skulle jag tro. Folkare mot och klubb Kim Ramsell. Ja? Är det lite känslor? Jag förstår det. Det här var ju så nära förra året, men nu jäklar han vad du knöt ihop det hela vägen. 14 sträckor, ända upp på rampen, eller hur? Det här är fan det sjukaste jag gjort. Det här tar alla pris. Du, förklara, hur gick tankarna när du startade på SS14? Började på flashback från förra året, eller hur hanterade du den biten? Nej, jag vågar absolut inte ta ut någonting i förskott framöver, så att jag räknar inte med någonting nu heller. Så jag tog det som det kom och försökte åka förbi alla surhål som fanns och ta mig igenom dem och pricka av ett efter ett, och äntligen står jag här. Äntligen står du här, ja. Sån jävla fin körning i fjol i debuten, och det var så nära som bara... Det var inget roligt, men nu jäklar, nu är det bättre. Ja, nu sätter jag punkt för det här. Ja, i alla fall för i året. Nu ska vi bara köra 9 till. Du har Rickardsson och Björne och Lundgren och grabbarna varit och hjälpt i skogen, eller? De har slitit fram mig faktiskt, så att det var både Ljunggren, Anders Eriksson och Björne och hela VM-fältet som slet. Så det är guld, jag är tacksam för allihopa, verkligen allihopa. Ja, det låter bra. Du får in och kryper ner ihop med cykeln, eller fan? Får den här stå separat och du lägger i sängen, eller hur funkar det? Nej, den här ser jag nog inte på ett tag ur den. Ja, det är bra. Fantastiskt, stort grattis till Kåsa Pengen, där kom den! Äntligen! Kim Ramsell, Folkare Motorklubb Avesta. Det är en sån jävla galen känsla, det är någonting man liksom har jobbat för i 2 år. Så när man ser de där liksom målflaggan på sista sträckan och vet att nu är det fan klart, så det är en sån lättnad i kroppen, det är helt sjukt. Men det är fan, det är värt allt, för det är verkligen så här någonting man kommer minnas för resten av livet, verkligen. Obeskrivlig resa. Jag är så enormt tacksam för alla partners, alla som har varit med och gjort resan möjlig. Filip som har filmat hela de här 2 åren. Familj, vänner. Alla som har dragit en tråd för att det här ska funka, för att det ska gå ihop. Ni som har följt den här resan och lämnat en kommentar eller gillat en video eller... Alla som har varit delaktiga i den här resan har en del av den. Och det har gett mig själv verkligen inspiration och en insyn. Att man ska säga ja till projekt, man ska ha visioner och bara köra. För att ett ja leder till ett annat ja som leder till en relation som leder till någonting annat. Så... Nej, det är en häftig upplevelse där.